bilen. Vad är det med något att göra? Jag kommer på det. Ja, du kunde komma på det. Vågar du vara med? Jag tycker det är så snygg. Surligt. Jag förstör dig med den här videon. Om du står där mitt i hela videon, ja. En för surligt tycker. Säger det verkligen inte bara för att du kommer släppa mig i rumpan. Ja. Ja, här. Det var du kvar här. Dra. Ja, det där tåget. Alltså bakom pappa. Jag pekar på pappa, men det är bakom pappa. Det är redan kvar. Tåget är bakom. Jag är död. Jag är fett av frutten.